Jaha. Hej. Välkomna. Kul att ni är redan här. Men visst, lärarabbet är ju klart. Klart för första avsnittet. Ja, vad ska vi hitta på? Jag har några idéer. Vad har man för nytta av att lära sig saker? Till exempel matematik och teknik. Varför ska man lära sig allt sånt där? Plus, minus, delat med procent. Allt vad det nu är. Är det någonting som gör att man kan få ett spännande jobb? Är det någonting man har nytta av i vardagen? Eller om man vill bygga en enorm pyramid. Tror ni att de gamla egyptierna behövde vara bra på matematik? Låt oss ta reda på det. Egyptens pyramider byggdes för cirka 4500 år sedan. Det är sammanlagt 9 stycken pyramider, varav den största och äldsta kallas för Keopspyramiden. Pyramiderna finns i den norra delen av Egypten, alldeles intill Egyptens huvudstad Kairo, i ett område som kallas för Giza-platån. Man tror att Keopspyramiden byggdes för cirka 4600 år sedan och att den skulle användas som gravmonument eller gravkammare för den egyptiske faraon Keops. Ingen dålig gravsten, eller hur? Keopspyramiden är cirka 230 meter bred och ursprungligen var höjden 147 meter. Vi skulle kunna jämföra höjden på den här pyramiden med till exempel Kaknästornet i Stockholm eller Turning Torso i Malmö. Då förstår ni vilken enorm pyramid de byggde för 4600 år sedan. Helt otroligt. Det här med geometri, det var också något som egyptierna var riktigt bra på. Redan för 5000 år sedan. Geometri. Det är något inom matematiken som handlar om figurer av olika slag. Och då menar jag inte seriefigurer. Utan istället kan det vara kuber, klot, koner, cylindrar och så förstås pyramider. En pyramid, det är en så kallad polyeder. Konstigt ord, va? Fast man kan också säga mångsidig. Och det kan se ut på lite olika sätt. Som här till exempel. Eller här. Eller där. De egyptiska pyramiderna, det var fyrsidingar. Något som också är väldigt spännande, det är att egyptierna lyckades med att bygga pyramiden i linje med de 4 väderstrecken. Alltså norr, söder, väst, öst. Det uppskattas att pyramiden består av cirka 2,3 miljoner stenblock och att blocken vägde ungefär 2,5 ton. 2,5 ton! Och väger en elefant egentligen? Säkert ungefär lika mycket. Men då ska ni också veta att granitblocken över faraos gravkammare då ännu större och vägde cirka 40-50 ton styck. Wow! Kan ni komma på någonting som väger lika mycket? Det är i alla fall en väldig massa elefanter. Det finns flera teorier kring hur det lyckades bygga någonting så stort för så länge sedan. En vanligt återkommande teori, det är att de byggde ramper runt om som slingrade sig runt pyramiden allt högre och högre upp. Så att de kunde släpa stenblocken på de här ramperna tills de nådde ända upp till toppen. I det här avsnittet har jag gett mig själv uppgiften att bygga en pyramid i miniatyr. Alltså en liten, liten pyramid. Fast jag ska försöka bygga den på ett sådant sätt som jag tror egyptierna gjorde för 4600 år sedan. Men vi ska inte bara bygga, utan vi ska lösa problem också som uppstår medan vi bygger pyramiden. Alltså matematiska problem.
Okej, nu behöver vi mäta ut sidorna. Och då kan man fråga sig hur egyptierna gjorde när de byggde pyramiderna. Om de hade stenblock som var en meter, då borde de helt enkelt kunnat lägga ut så många stenblock som längden på kvadraten. Så tror jag de kan ha gjort. Elva centimeter. Hela stenblocken är ganska lika. Kan avvika lite grann, men inte allt för mycket. Uppgift 1. Hur många kuber behövs för att bygga ramen till min pyramids bottenplatta? Om våra kuber är en centimeter breda och vi har bestämt oss för att pyramidens bredd ska vara 11 centimeter runt om. Hur många kuber behöver vi då för att bygga första ramen till bottenplattan? Ni som vill får gärna pausa videon nu och försöka lösa uppgiften. Då ska vi se om ni har klarat uppgiften. Rätt svar på uppgift nummer 1. Det går åt 40 stycken kuber för att bygga ramen till min pyramids bottenplatta. Bra jobbat! Okej, uppgift 2. Ska jag fylla bottenplattan här? Här är gravkammaren då. Uppgift 2. Hur många kuber krävs för att fylla ramen runt min gravkammare? För att räkna ut hur många kuber som krävs för att fylla ramen runt gravkammaren, då skulle vi kunna dela upp ytan i 5 stycken rektanglar. Nu är det bara att räkna ut hur många kuber som ryms inom varje rektangel. Och ni som vill, pausa gärna videon och försök lösa uppgiften på egen hand. Då så, nu ska vi räkna ut hela det här mattetalet. Så vi börjar med 2 gånger 3 plus 2 gånger 3. 2 gånger 3 är 6 och 6 plus 6 är 12. Nästa är 2 gånger 5 plus 2 gånger 5. 10. 10 plus 10 som är 20. Och sen är det ett sista mattetal. Det är 2 gånger 9, vilket är 18. 12. 2 plus 20. 2 plus 18. Det blir 50. Tackar. Rätt svar på uppgift nummer 2 är 50 stycken kuber runt om gravkammaren. Bra jobbat. Ja, hej. Här står jag och solar mig. Visste ni förresten att de gamla egyptierna, de var riktiga soldyrkare? Jo då. Ja, alltså inte... De låg inte på stranden och solade insmorda i solkräm och sådär hela varje dag. Nej, nej, nej. Det var inte sån soldyrkning de ägnade sig åt, utan de trodde på en solgud. Eller flera stycken som hade med solen att göra. En av gudarna kallar de för Ra. Och det finns mycket spännande att läsa om det. Men det är inte därför som jag pratar om sol just nu. Jag har nämligen en egen teori om varför egyptierna valde just en pyramid som gravmonument. Varför inte en kub? Eller ett klot? Eller en kon? Varför just en pyramid? Det har jag klurat på. I flera dagar faktiskt. En natt kunde jag inte ens sova för att jag tänkte så mycket på pyramidernas gåta. Om solen nu var så viktig för egyptierna,
Då är faktiskt en pyramid helt perfekt. Har ni hört talas om sommarsolståndet? Det är den dagen på året som är allra längst och när solen står som allra högst upp på himlen. Jag tror att egyptierna byggde pyramiden just med tanke på den dagen. Jag har använt en solkalkylator för att ta reda på solens gång just på den plats där Keopspyramiden ligger i Egypten. Det är jättespännande. Kolla här får ni se. Jag har slagit in datumet för sommarsolståndet. Då kommer solen vara så nära som det bara går pyramidens spets. Inte helt ovanför eftersom Egypten inte ligger på ekvatorn. Men som ni kan se i solkalkylatorn här så är det väldigt nära att de lyckas spetsa solen på sin pyramid. Hur som helst så såg det nog väldigt effektfullt ut just den dagen och tiden runt klockan 12 den 20 juni. Att solen går att se nästan helt ovanför pyramiden. Och skulle du stå framför pyramiden och kisa så här när solen är precis ovanför toppen, då kommer ni märka att strålarna går i linje med de här graderna. Det blir som en solfjäder. Och visst bildar det en pyramid. Min teori är att pyramiden är en symbol för solen och solstrålarna, men också solens gång. Man blir trött av att bygga pyramider. Men nu är vi klara. För den här gången. Tack för att ni har tittat. Hoppas att ni har lärt er mycket. Och framförallt att ni har haft kul. För det har jag verkligen haft. Och missa inte nästa avsnitt av Lärolabbet. För då kommer det handla om rymden. Labba lugnt!